Tjena, Adam på Verktygsboden här. Idag så befinner jag mig i vår kurslokal och det är bara för att jag tänkte att vi skulle prata lite TIG-svetsning. Ni ska få 6 stycken bra komma igång tips utav mig här så att ni kommer på rätt bana direkt. Så att vi ska prata vässning utav volfram, vi ska prata gasflöde. Jag har en bra tumregel för ampere per millimeter i svetsning i AC och DC. En bra enkel basic inställning för DC-svetsning, rengöring. Och så sist men inte minst, hur ska man sitta när man TIG-svetsar? Så att vi sätter igång. Volframpinnen här då. När du svetsar i DC, du ska svetsa stål eller rostfritt, så vill du ha en spetsig volfram som den här. Och dels så ska slipreperna vara i längsled med volframpinnen. Sen så hur spetsig den ska vara, då använder vi oss av diametern på volframen. Så att har du, som jag har här, en 2,4 mm volfram, så tar du det gånger 2. Och då får vi 4,8. Nu behöver vi inte ha exakt 4,8 utan ungefär. Då tar vi från toppen på spetsen till där spetsen slutar. Där ska det vara 4,8, 5 mm någonting. Då får du en bra ljusbåge och en bra penetrering i materialet. Ska du däremot svetsa AC, du vill svetsa aluminium. Då tycker jag det är väldigt bra att ha en trubbig volfram att börja med där så att du får en liten fin kula där på slutet sen om du gör rätt. Och sen så får man inte glömma att doppar du volframpinnen i materialet du svetsar, strunta i att fortsätta svetsa. Plocka ur den och så vässa om den så att allt främmande material försvinner. Då ökar du förutsättningarna för att få en väldigt bra svetsning. Då ska vi kolla lite på gasflödet. När du har monterat ihop ditt handtag och valt gaskåpa så ska du ställa gasflödet också. Och det är ju argon som är gasen som vi svetsar med. Och har du elektrodhållare monterad och gaskåpa, då så kollar vi på öppningsdiametern här. För att öppningsdiametern i millimeter är lika med gasflödet i liter per minut. Så att är den 10 mm, då är det 10 liter minuter du ska ha. Har du däremot en gaslins monterad som jag har här, då kan du halvera det värdet för gaslinsen blir en gassparare. Så att istället för de här 10 liter minuterna så kan du köra på 5 liter minuter istället, vilket är suveränt. Sen så på gaskåporna så har vi en siffra och den betyder ju faktiskt någonting. Så att på den här står det 6 då och det står för 16 delar. Alltså 6 16 delar, står det en 5, 5 16 delar och så vidare. Sen så ett smart sätt att mäta gasflödet på tycker jag är att använda en sån här flödesmätare. Den sätter du helt enkelt på här. Du får en liten kula som svävar när du trycker igång svetsen och gasen flödar. Så ställer du in gasflödet du vill ha. Mycket bra verktyg. En bra tumregel att ha när du ska ställa in antalet ampere du ska svetsa med är att när du svetsar i DC att du har 20-30 ampere per millimeter. När du svetsar AC 30-40 ampere per millimeter. Sen så beror det ju också väldigt mycket på hur mycket gods det är du ska svetsa i. Så att säga att det är ett motorblock till exempel, då går du åt mera värme i alla fall i början där då. Men det är en bra tumregel att ha så vet du ungefär i vilken härad du ska ställa ampertalet i. För att komma igång med TIG-svetsningen så är det ju alltid gott att ha en grundinställning och det ska ni få ut av mig här. Med 3 stycken inställningar så ska vi göra det väldigt enkelt för att ställa in svetsen i DC-läge. Så först så ska vi ställa en förgas. Alla svetsar kan inte ställa förgasen, men kan du göra det så är det rätt så bra att ställa på en halv sekund ungefär. Kan du inte justera det så finns det redan ett förprogrammerat värde. Men vi ställer svetsen på en halv sekund här. Ställer vi där. Och den gasen tränger undan syret så att vi faktiskt kan få en ljusbåge och svetsa. Sen så ska vi ställa ampertalet. Jag ska svetsa i en 1 mm stålplåt, alltså i DC. Och då pratar jag om 20-30 ampere per millimeter förut där. Så att vi börjar på 27-30 ampere, det tänker jag. Vrider jag upp den här. Och sen så sist men inte minst, efterflödet utav gas. Den gasen är viktig för att inte få oxider på volframpinnen och sen så inte några oxider på sista biten svets du har lagt där. Så att ju fler sekunder, ju bättre såklart. Men för att ha det lite lagom så, 3-4 sekunder brukar vara rätt så lagom. Så att då ställer vi den på 1, 2, 3. Ja, vi ställer den på 3,5 för att ligga mitt emellan där.
Det är en bra, enkel grundinställning för att komma igång att svetsa i DC. Då har vi kommit till den viktigaste punkten när det gäller TIG-svetsning, och det är rengöringen av materialet. Även om det är tråkigt och ett förberedande arbete, så måste man göra det, och gör du det rätt så ökar du förutsättningarna för att få en riktigt bra svetsning. Jag har två bitar här. Kalldraget plattjärn. Det är rent och fint ett varmdraget plattjärn. Då har den grå hinna. Då måste du slipa bort den hinnan, för att den, det är en slaggprodukt. Är det. Så det är inte särskilt bra att svetsa i. När du rengör de här ytorna så ska du rengöra här. Den sidan. Men man får absolut inte glömma undersidan. Och det är likadant om du ska svetsa ett rör. Rengör det invändigt också. Skulle det vara smutsigt så kommer skiten sugas upp genom svetsen när du bränner igenom, och också lägga sig i svetsen, och du får en skitig svets. Om skitig svets kan du till exempel se att det blir sotigt, du får inte den där blanka fina svetsen som man gärna vill ha. Så att var noggrann, man kan inte rengöra för mycket. När jag rengör så använder jag oftast T-röd eller aceton. Jag har upp det på en sån här sprayflaska så det är lätt att spruta på och så torka rent med en ren trasa. Viktigt att trasan är ren också, för att är den skiten så får du över smutsigt material på dina bitar som du ska svetsa ihop. Så att tänk rent hela vägen. Är du noggrann så kommer det bli väldigt, väldigt bra på slutet när du börjar svetsa. Då har vi kommit till den sista punkten, och det är sittställningen. Och det är också en väldigt viktig del i det, och det är många som faktiskt slarvar med det också. En bra sittställning är när du skjuter in materialet så att du får material som du ska sätta längre in på bordet. Och det är bara för att du ska kunna lägga upp armbågarna på. Då blir du stabilare. För att få extra stabilitet kan det vara bra att lägga handen på en liten påse eller något annat typ av stöd så att du också vilar handen. Sen så tiggbränner antaget håller du den handen som du skriver med. Ett enkelt sätt är att lägga den i handen på det sättet och trycka på knappen med pekfingret. Tillsatsmaterialet lägger du i andra handen. Ett bra sätt är att nypa tråden mellan långfingret och pekfingret. Och sen så styr du med tummen. På så sätt, så när du börjar bli lite van, så kan du börja öva på att mata fram tillsatsmaterialet på det sättet. På så sätt så behöver du inte bränna fingrarna lika snabbt. Sen så svetsar du mot tillsatsmaterialet. Slangen lägger du i knät. Det är lättast. Du behöver inte vira den runt axlar eller liknande. Det krånglar bara till det och blir jobbigt för dig. Och så se nu till att du är riktigt avslappnad och att axlarna hänger långt ner. För då kommer det gå väldigt bra när du börjar sätta igång och svetsa. Detta var 6 stycken bra tips från mig. Är du sugen på att gå en kurs i TIG-svetsning så har vi ju det också faktiskt. Så att gå in på vår hemsida och kolla efter aktuella datum där och boka in dig, så hoppas jag att vi ses. Tack för mig!